Jag till en ny film på min kanal. Just nu så har vi rätt mycket att fira. Vi närmar oss 4000 prenumeranter som jag hoppas att vi kommer gå över alldeles strax. Jag fyller 30 år på lördag, så att det är också en sak att fira. Dessutom så släpps säsong 6. Så därför så kommer jag ha en giveaway till alla er. Den kommer innehålla 2 stycken battle pass som jag kommer ge bort. Kolla in länken i beskrivningen, där har ni all information. Skulle det vara någonting annat så glöm inte att hoppa in på min Discord, så rullar vi vidare. Hoppas ni gillar denna filmen. Enjoy. Elhusen kör vi efter då? Det tycker jag låter som en idé. Det är nog folk på väg dit då. Nej, de vek av. Jo, de är här. Någon är. Bra, du har vapen. Det har inte de. Han du. Ja, jag fick en med. Gött. Jag har en shotgun till dig ifall du behöver en. Ja, tack gärna. Ooh, hunting rifles. Ooh. Ja, det var massa kul med henne nu. Hon skulle ha... Vi ska alltså han hittade jag precis. Ja, okej. Vi ska på Claes morgon, så var hon tvungen att ha en klänning till det. Så jag fick springa till tvättstugan och lägga in det i tvätten och ha mig. Ja, rip. Vi... Ja, du ser han. Ja. Taggad. Fick han en gång. Han dog direkt. Kista. Ja, slurpy. Behövligt. Abbe, jag tycker det är skitkul att spela med alla. Altim, som jag sa, det är ingen fara, gubbe. Ska du inte ha den där busken? Inte. I svingrum? Nej. Har du några sniperskott eller? Jag ser här ligger, ja, 6 stycken ligger här inne. Jag hittar det i och för sig nu, men vi kör ändå. Jag har ändå ingen sniper just nu, så det är helt lugnt för mig. En är nere i tunneln och en är vid Central Park typ. De har Porta Fort uppe på huset till höger. En gick ner för en tag och plockade upp han och han är så taggad. Han som du knockade. Jag pushar höger här. Yes, pass på dem som är till höger. Yep. De blir skjutna från annat håll med, uppe på kullen. Ja, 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 jag ser dem. Jag tar dem. Oh, Jesus. Jag fick inte mer gång med hagen bara. Tänkte bara, varför dör han inte? En till som pushar här nere nu. Nice, bror. Här, jag har en minis dig. Ja, tack. Och medkit låg där med. Japp. Bra på ett. Så det är bara att ta för dig. Tackar. Det måste vara de som var här nedanför som pushade upp. Känns som. Ja, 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 det var det. Absolut. Vill du ha en bolt förresten? Ja, det kan jag ta. Tagga! Har du några skott i den? Jag har ett. Ja, just det. Menar du att du ska ha det? Jag vill ha tillbaka mina skott! Ja, det fick jag också. 6 var vad jag gav det. Klocktorn, tyckte jag den... Jaws always pays his debt. Bam! Nice! Ha det! Ha det, hej!
Var var det någonstans? Det var bakom, där vid träden, där du... Där till vänster, men han dog direkt alltså. All right. All right then. Alltså det var ju folk här nere. Det är folk här nere. Jep, det var en i alla fall. Och där stod han och väntade på bättre tider. Jaha. Yes, nya Porta Fort hittade jag. Porta Party. Alltså det är det enda jag kan tänka på. Porta Party. Porta Party. Det är ju en digel. Och där var ju tak. Det vill jag inte in. Jag känner som att vi byggt överallt. Typ. Vi får få mitt i cirkeln. Vi gjorde allting, det löser vi. Ja, det var en bra träff, Kristoffer. Abbe, jag började gilla Hunting Rifle så fort den kom egentligen. Och sen dess har den bara fastnat. Bullebröderna, jag är ledsen, jag kan inte hålla med, vi dog ju bara. Nu spelade ju skräplåd. Det går bättre nu, 6 kills efter tiltet. Se om det här fanns något trevligt. Ja, kikar du alltså. Det är folk north vid Loot Lake, till vänster. Yes. Och i vattnet med. Ja, precis, här framme. Taggad. Jag prickar med... Ja, det är knockat. Snyggt. Nu känner jag att det börjar komma folk från alla håll. Du är välkommen in i min bas om du vill. Oh, jag ska bara hitta ingång. Är nere vid trädet då. Det är folk typ i tilten här någonstans. Eller uppe på berget möjligtvis. Jag plockar ner hans polare bara för att så de inte resade. En till i vattnet. Jävligt långt borta. Det var så nära mig också. Vem var det som sköt på dig då? Han vid trädet. Han står bakom trädet. Han är taggad. Tjena Sage, det är bara bra, hör dig själv. Alltså det är så nära. Alltså han har min tillåtelse att bara dö alltså. Ja, han är träffad med båten. Snyggt. Oj, ska jag inte skjuta sönder vår boss. Han har tagit minis. Ja, jag träffar han igen. Jag bara kollar bakom så vi inte blir flankade alltså. Yes, låter bra. Alltså... Vad tur lilla äckligt i vägen. Jag tror han står och healar där inne alltså. Hade du minisen förresten? Nej, jag hade inte plats att plocka upp dem. Han har... Launchpad. Träffar för 20 i luften. RIP. Ja, något sånt, ja. Ska vi pusha dem på kullen eller? För de vet inte att vi är här eller? Ja. Gör det. Det är ett helt team som står och slåss på borta vid berget. Yeah. Nu är de kollar på. Ja, men hur är det miss alltså? Skjuta mitt i pannan. Han hoppade ner. Yep. Nere på marken. Död. Det blir det du stuf. De borta vid berget, hur gick det för dem? Jag vet faktiskt inte. Ja, det ligger en massa. En kvar där. Taggad, han har 4 HP kvar. Ingen sköld. Jesus. Och stormen kommer nu på. Det är gött. Och oss.
Ja, men det, vi kommer bort från den snabbt i alla fall. Jag har taggat en 41 och den andra 20. Ja, är de två? Ja. En är död. Nice boys, båda dog. Det, alltså, som sagt, han dog i stormen, han som var låg. Jaha, gött. Ja, de är upp, på väg upp på berget. Fan att man inte har några nades och sånt, jag ser. Jag har taggat han två gånger. Ja. Yeah. Saken är att ringen är på väg. Yes. Jag tar high ground nu. Ja. De är där uppe, bara så du vet. Gud. En är knockad, hans polare springer här ner. Alltså shit, jag har inte kontroll på någonting idag. Döda, båda. Har du material så det... Ja, jag tar deras material. Gör det, här bakom ligger hur mycket som helst. Ja, jag har 713 så är det. Ja, men då så det. Känns det som någon borde ha high ground på sig. På taket på det orangea. Ja, de slåss där borta. Vill du att jag drar ner den här för att ge dig fullt hjälp? Ja, gör det. Gör det. Jag byggde in dig där nu. Ja, men det är lugnt. Jag tror du når dig där ändå. Så. Ja, ja, ja. Han är ju kvar i alla fall. Oh yes! Godnatt allting, syns imorgon. South också, 160 har de byggt en bas. Eller håller på. Yes. Lär ju bara de två teamsen kvar. En hopp, han här kör bak där. Ska han upp där nu eller? Nej, han är på baksidan. Åh, HS är han i luften. Han är död. Snyggt, snyggt, snyggt. Jag såg en till borta vid tegelhuset. Hur är det miss? Var kom det skott ifrån? South. Basen? South. Basen eller bakom eller bredvid eller vad? Nej, basen. Yes, så. Ja, det var miss, det kan jag hålla med. Ja, tegelhuset blir nedskjuten. Ja, nu bygger han upp det här, ja. Ja. En är knockad här borta vid South. Yes. Titt ut. Titt ut. Alltså jag kan inte träffa en som ligger ner. Jag har skjutit 3 skott mot han. Och inte fått ihjäl. Tack Wilmer för subben. Så jag undrar. En ligger där nere, vi två och det borde vara någon till. Ja. Att där springer. Han revivar, han står öppet och revivar. Ja, jag missar såklart. Men du, jag tar och springer på dem alltså. Ja, jag hänger efter dig. Tänk stå kvar. Nu kommer jag på att jag hade ett jump här då. Just det. Kobe? Ingen Kobe. Alltså jag ser ett anfall av trä då. Jag fick han. Tack. Lugnt. Nu är han borta på tegelhuset kvar bara. Ligger minis här om du vill ha också. Yes, jag får ta helt. Åh, oh, han träffar mig med det. Var skjuter han från byggnaden eller? Ja, uppe på huset där. Ja.
Åh, träffan. Snyggt. Pusha honom. Han är nästan död, han trillar ner också. Är han nedanför huset eller? Ja, han är nog bara precis där hans byggnation börjar. Ja, jag ser han är uppe på taket igen. Oh! Där sprängs den. Inget material kom. Så kan jag inte bygga på någon annans. Oh! Ja, det var det, man! Woho! Oh, 9 kills och 7 kills. Bra spelat. Ja. Samma, detsamma. Oh, 3 vinsten för ikväll.